vägar, järnvägar, luftfart och sjöfart. Alla system för att transportera både människor och varor. I december 2008 fick länen i Sverige i uppdrag av regeringen att ge förslag till länsplaner. Planer som ska användas för att utveckla den regionala transportinfrastrukturen mellan 2010 och 2021. Hur viktig är infrastrukturen för Värmlands framtid och var ligger egentligen fokus? Länet är stort och det är många viljor inblandade. Ja, det är ju så att regeringen tilldelar ju länen pengar för satsningar på infrastrukturen. Och nu gör man en plan för åren 2010 till 2021. Och då har Värmland föreslagits få 877 miljoner kronor att fördela både på satsningar på vägar och på järnvägar, på flyget till exempel. Pengarna i länsplanen räcker ju inte till allting vi vill göra naturligtvis. Så är det. Det finns stora brister både på vägnätet och andra aspekter i det hela. Så att vi måste ju göra prioriteringar och avvägningar. Det är en svår balansgång. Det är det. Ja, som det gäller nu uppe i Hagfors så är det ingen idé att lägga pengar på flyg. För det går ju ingenting där. Det tycker jag inte. Och SJ tycker jag är lite så här, va? Det gäller priser och dylikt. Så jag vet inte vad man ska lägga. Järnväg. Och vägra, givetvis. Givetvis. Varför är det viktigt för dig? Så jag får gods att köra ut. Både flyget och järnväg. De stora städerna är väl det viktigaste. Helt klart. Järnvägen. Jag har varit gift med en järnvägare. Det vi har sagt i våra regionala utvecklingsprogram är att vi ska bygga ihop Värmland, alltså det ska bli närmare mellan tätorterna i Värmland tidsmässigt. Vi har också sagt att vi ska öppna Värmland för världen. Det innebär att värmlänningar ska kunna åka ut i världen på ett bra sätt och världen ska kunna komma till oss. Och det är klart att med de utmaningarna så är det ju ganska tufft med den begränsade medelstilldelning som ändå finns för infrastruktur. Vart ska man lägga pengarna då? Ja, det där är ju en jättesvår fråga. Det är ju väldigt många avvägningar som måste göras. Ska det satsas på väg, järnväg? Ska vi satsa på kollektivtrafik, cykelleder och så vidare? Så att det här är ju en mix där vi får försöka skaka fram så mycket resurser som möjligt till de olika objekten. Och det är klart att det värmländska vägnätet är väldigt eftersatt idag. Likväl som vi kan se att här diskuterar man höghastighetståg mellan Stockholm, Göteborg och Malmö. Men Oslo, trafiken från Stockholm är helt åsidosatt. Så att för 20 år sedan tog det 6 timmar att åka mellan Stockholm och Oslo. Det tar det fortfarande 6 timmar att åka mellan Stockholm och Oslo. Där har inte varit någon utveckling alls. Vi är ett väldigt stort län. Vi är lika stort som Västra Götaland med 1,5 miljoner invånare. Men det bor bara 273 000 människor i Värmland. De 273 000 människorna måste ha mycket nära kontakter med varandra för att samhällsstrukturen överhuvudtaget ska fungera. Men också för att arbetsmarknad och företag och liknande ska komma nära människorna som bor i länet. Vad räcker de här pengarna till då? Ja, de räcker till att rusta upp de stråk som vi har till del, men inte riktigt så långt som vi skulle vilja. Vi vill ju ha ner restiderna både med kollektivtrafik och med bil. Vad vi ser en risk i, det är ju det att i ambitionen att höja trafiksäkerheten så sänker man nu farten på våra vägar. Och det är väl en bra tanke, men det vore ännu bättre om vi kunde rusta upp vägnätet i Värmland och därigenom upprätthålla de med hastigheter vi har idag och kanske på vissa sträckor öka hastigheten för att det ska vara mycket kortare tid när man arbetspendlar och så vidare. Hur gör man bedömningen då när det gäller prioriteringar? Ja, det är svårt, men det är ju, en prioritering är ju naturligtvis regionalpolitiska aspekter. Det vill säga de delar av länet som har svårast får en större del av kakan. Men samtidigt är det ju så att man ska räkna på nyttoeffekten enligt de direktiv vi har från staten. Det vill säga var gör pengarna nytta i största utsträckning för flest människor. Och det står lite grann i konflikt med varandra. Jag skulle vilja ha sånt där centrum här, resecentrum.
Det tycker jag absolut skulle vara det bästa. Vi kunde ju välja vad vi ville. Att tågen går oftare och så. Jag tycker att man ska göra bättre vägar till Stockholm. Absolut. Och satsa mycket på det. Så en järnväg är jättebra. Se till att det går kanske tåg lite oftare. Det tycker jag. Sen flyg är ju kanske inte det bästa miljösättet, men jag tycker om att flyga, så det kan man väl också satsa på. Jag tycker det verkar hända en hel del just nu. Jag bor i Ransäter och där håller de på att lägga om väg och grejer, så att jag tror det, händer mycket bra. Hur bygger vi Värmland starkare? Den frågan borde ställas varje gång man ska göra prioriteringar i infrastrukturprojekt. Och den andra frågan som är lika viktig är att man lär sig att hantera tidshorisonten. Och det där är väldigt svårt i debatten. Debatten handlar lika mycket om det som ligger 15-25 år framåt som det som ska ligga nästa år. Kan du ge några exempel där? Ja, vi pratar tågtrafik, det som kanske är det svåraste, så exempelvis det vi borde få igång nästa år är ett mötesspår mellan Karlstad och Kil. Det är avgörande för att vi ska få en fungerande kapacitet på banan. Medan resecentrum Karlstad är något mer långsiktigt. Och ytterligare kapacitetsåtgärder på spåret mellan Karlstad och Kristinehamn till exempel är jätteviktigt. Ligger också några år framåt. Vad tycker du då? Var ska man prioritera? Det finns ju begränsat med pengar. Man måste ställa sig frågan vad är bra för Värmlands framtid, och då ska vi också tänka på att vi troligen ska in i en ännu större region. Och då är det ännu viktigare att den del som vi är blir tillräckligt stark för att kunna gå in i den regionen och hävda oss. Då får man utgå ifrån var trafikbelastningen är störst. Och då blir det de stora trafikstråken och det blir området kring Karlstad man måste börja i.